Och då rullar startbilen, då gör vi klart för start, lopp nummer 6, V75s andra avdelning. Stryker nummer 11, vi har då 11 hästar kvar. Och de kommer runt hörnet och har cirka 100 meter kvar till start. Och där är de iväg invändigt. Infinite Mass provar att hålla ut dem mycket i banan. Max Lane snabb startar. 4 Max Lane. Vi har längre ut också Loadmaster. 4 Max Lane. Loadmaster forceras framåt. Ser ut att få överta ledningen in i böjen. Vi har då ledare 7 Loadmaster i ryggen. Finns 4 Max Lane. Galopp har vi haft för 2 Woodcutter. Då leder nummer 7 Loadmaster där bakom 4 Max Lane, första häst i andra Liberty Boko som nu sätts fart fram emot ledande Loadmaster som nu öppnar halvvarvet där. Då stannar klockan på snabba 1.08,7. Som fjärde hittar vi med Infinite Mass, där finns också i ett andra spår Carreleia. Vi har också, då galopperar Liberty Boko. Längre ner finns också Casino Vendil. Vi har där också med 6 Moons Tornado, 12 Southridge Jeremy. De ansluter de tidiga galoppörerna vi har där. Diskvalificerad nummer 5, Liberty Book och Robert Berg. Vi har där också 8 Babsans Bankir. När Loadmaster strax kommer upp till passering 1000 meter, då har han kommit dit på tiden 1.12,5. Skall nu ut på slutvarvet. Carreleia är på utsidan. Vi har ryggen Max Lane. Där finns Casino Vendil invändigt. Infinite Mass, Moons Tornado, Southridge Jeremy. Där har vi också High on Pepper i det fjärde paret utvändigt. Avslutar på innersniffen. Det gör 8 Babsans Bankir samt återkommande Woodcutter. Inga rörelser i kön då på just när jag säger det, så kastar Rickard loss High on Pepper i tredje, får svar av Moons Tornado. Vi har en passering 1500 meter. Vi kommer dit på 13,0. Loadmaster, Carreleia är på utsidan. I ryggen fastlåst Max Lane. Andra utvändigt Casino Vendil med Kildström. När vi nu går in i slutsvängen 500 meter hem. Loadmaster, Carreleia är på utsidan. Moons Tornado tuffar på i tredje. Vi har där också i ryggen Casino Vendil som letar efter space. Vi har längre ner också nummer 1 Infinite Mass i fastlåst läge. I tredje High on Pepper. När upploppet nalkas, då har vi Håkan Skoglunds Loadmaster som leder. Provar att skaffa sig några längder. Då kommer Örjan med Casino Vendil långt ut i banan. Vi har där också Moons Tornado, Loadmaster, Carreleia. Här kommer Henrik Svensson, Moons Tornado. Ännu längre ut kommer också nummer 8 Babsans Bankir. Moons Tornado, Babsans Bankir. Invändigt Moons Tornado. Men det är hårt i mål. Nu är det dags för prisutdelning. Exakt så är det, Magnus Djuse. Det är hyggliga slutstrider vi har sett hittills på V75. Tyvärr för hemmakusken Henrik Svensson så har det blivit 2 väldigt knappa förluster. Den här gången förlorade han mot Magnus Djuse alltså och Babsans Bankir som kom längst ut i banan och han dit precis. Ja, precis. Det var ju sista seget. Du måste berätta om loppet. Jag måste erkänna, jag har dålig koll på var ni satt. Lugn start. Sen satt vi väl ganska långt bak. 50 inner. Körde invändet hela vägen. Och 2 stycken gick ut i andra spår på långsidan. Så då satt vi 3 inner. Och sen kom jag ut framför Rickard där som gick i 3 när den tröttnade. Så att, det löste sig väldigt bra i sista sväng. Kuskseger. Ja, jag vann ju på att jag körde invändigt, det kan man väl säga i alla fall. Det är ju så. För att kunna vinna lopp så måste man köra, vissa lopp så måste man köra invändigt. Ja, jag tycker det handlar mycket om att det är chansen för att vinna. Precis. Kände du när ni var över mål att ni var före? Lite små feeling att jag hann dit. Sen såg jag om tog upp målfotot där och då såg jag att jag var först. Ja, och då var du snabb att köra hit. Ja, precis. Då kändes det ju bra. En sån här dag för dig, du är ung, kommer från Östersund, men jag gissar att du har varit med många gånger på Sundsvall Open Trot. Ja, det här har vi varit mycket och det är en väldigt trevlig helg, så det är skoj. Har ju några trevliga chanser lite senare också, Ivanka Mok, Napoleon Cash, Brother Bill. Ja, de är fina allihop, jag har jättefina hästar idag, så det är skoj.
Roligt att vara kusk då. Ja, det är jätteskoj när man får köra så här fina hästar, absolut. Stort grattis till det här, Magnus. Tack så mycket. Magnus A. Djuse, en av Sveriges största kusktalanger. Babsans Bankir alltså. Kom från Lindesberg och vann på V75 med ställen.